1452. Vi tittar på A. 2,5 deciliter. Ska vi ha till milliliter. Så om ni tittar deciliter där till milliliter. Det är två steg till höger. Så det blir ett multiplicerat med 100. 2,5. Så har vi 250 milliliter. B. Var är vi? 0,8 liter. Är lika med milliliter. Det här är 1000. Alltså 1000 är det. Milli betyder tusendel, så vi måste multiplicera med 1000. 0,8. Så blir det 800 då. Flytta kan man tecken 2-3 gånger, så får vi 800. C. 17 milliliter. Till centiliter. Så har vi 17 dividerat med milliliter till centiliter. 2 är ett steg. Så blir det 1,7 centiliter. D. 4,5 deciliter till milliliter. Så man tittar på deciliter till milliliter, det är två steg. Så har vi 100. Och det plusar med 4,5. Så två gånger har vi 450 milliliter.